35 ton eller 38-41. Brytet är största möjliga faktor. Den största möjliga har vi A där. Där har vi 20. Och där har vi 12x. Och 20 kan vi ha 4 och 5. Och 12 kan vi 4 och 3x. Så den största möjliga vi har är 4. Så har vi 4 utanför. Och sen den som är kvar. Första termen är 5 där. Och sen den andra termen är bara 3x kvar. Där är vi klara. B. Har vi 21x. Minus 15. Då har vi 21 är 7. X och 3. Och 15 kan vara negativ 5 och 3. Så har vi 3 som är gemensamt. Då har vi 3 utanför parentesen. Den som är kvar i första termen är bara 7x. Den andra termen är negativ 5.